analytisk tror jag i grund och botten. Sen försöker jag spara så mycket energi som möjligt till när det behövs. Men så länge allt fungerar och intentionerna är bra så håller jag mig tillbaka. Men behöver de stöd och hjälp så går jag in. Blev du överraskad när du blev tillfrågad? Ja, det blev lite grann, för jag var ju på U20-landslaget och hade varit på junior. Och sen när jag fick frågan så fick jag ta mig en ordentlig funderare och gå igenom det. OS blev ett fiasko och Per Johansson avgick. Ersättaren blev Torbjörn Klingvall, känd för tidigare handbollsgenerationer. Mer av en doldis för allmänheten idag. Nej, det berodde på att jag har bott i Norge i 20 år. Inom handbollsfamiljen så har jag jobbat tätt mot Svenska handbollsförbundet hela tiden. Men eftersom jag har varit i grannlandet så länge så har man väl inte figurerat så mycket offentligt. Förstår ni mig? Förstår du vad jag sa? Och kör, kom igen nu. Bella, kom i båge. Bland annat spelade Torbjörn Klingvall själv 40 landskamper mellan 78 och 82 och tog två SM-guld med drott. Tränarkarriären har varit förlagd i både Sverige och Norge och nu kastas han rakt in i hetluften. EM i Serbien startar på tisdag. Journalisterna vill gärna ha mål, men mål är också en drivkraft, men det finns olika typer av mål. Det kan också vara en enorm stress- och pressfaktor. Och den kan orsaka kaos i en grupp och en individ. Så vi måste vara väldigt försiktiga med hur vi sätter mål och hur vi utvecklar mål. Hur går du in i EM då i så fall med den pedagogiken? Man kan ha trygghetsmål, man kan ha prestationsmål, man kan ha uppgiftsmål. Man kan ha mål som gör att vi har fokus inte på resultatet men på det vi gör. Så att vi avdramatiserar stress och förväntningspressen och då kanske vi blir ännu bättre.